Usch, what the fuck. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, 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 eller? Hallå, eller är det livestream på gång, eller? Eller? Usch, what the fuck. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Testar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallå, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallå, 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 eller? Hallå, eller är det livestream på gång, eller? Eller? Usch, what the fuck. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Testar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallå, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallå, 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 hallå. Testar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag vet inte om det har varit någon sån här. Det är fullt tak ner här bara. Det är lätt att läsa. Tycker jag.
på det. Fucking Russia. GG. What? Ba-da-ba-ba.